välkommen till oss på Smash. Jag heter Sara. I vår serie så pratar vi om hur vi kan växa med Jesus och vårt sätt att vara tillsammans med Jesus. I förra veckan så pratade vi om träd och hur de behöver näring. Till exempel det här trädet bakom mig. Det behöver näring för att växa. Och precis som trädet behöver näring, behöver vi människor också näring. Vårt inre, eller vårt hjärta, behöver näring för att växa. Och den näringen, det är Jesus. Hur växer man med Jesus då? Jo, det gör man genom att umgås med honom. Och det kan man göra på många olika sätt. Du kan till exempel be, tänka och prata tillsammans med Jesus. Eller så kan du läsa Bibeln. Eller sjunga lovsång. Och du kanske har någon bra idé på hur du kan växa tillsammans med Jesus. Nu kanske du sitter där hemma och funderar på, är det verkligen sant att vi ska få umgås med Jesus? Jag som inte ens är vuxen. Hur kan vi veta det? Jo, det kan vi förstå och lära oss om vi läser i Bibeln. I Markus evangeliet så står det nämligen att Jesus tycker att barnen är viktiga. Barnen ska få komma till honom. Det står till och med att vuxna inte får stå i vägen för att barnen ska få komma till Jesus. Det här är berättelsen om några barn som inte alls kände sig värdefulla. Gud skapade var och en av dessa barn till sin avbild och de var mycket speciella för honom. Men många som bodde i staden behandlade inte dem på det sättet. Ursäkta mig, kan du hjälpa mig att knyta min sko? Ge dig iväg barn, jag är väldigt upptagen här. Ursäkta mig, det var faktiskt min tur. Du får vänta, jag är törstig och jag är på väg till ett viktigt möte. En dag fick alla i staden höra något spännande. En väldigt populär person skulle komma på besök. En del sa att han var Messias som Gud hade lovat att sända. Hans namn var Jesus och ingen var så viktig och speciell som han. Ursäkta mig, vad är det som händer? Ge dig iväg nu, Jesus kommer och jag måste göra det med ordning. Mamma, tror du att jag får följa med och se Jesus? Ja, kanske det. Men först måste jag göra mig i ordning. Gå iväg så länge. Jesus hade 12 väldigt nära vänner som följde honom, vart han än gick. De här lärjungarna hjälpte Jesus att ta sig igenom folkmassan som hade flockats runt honom. Gör plats åt Jesus! Varje familj kom dit för att höra honom tala och berätta om Gud. Och kanske till och med få se ett mirakel. Några av föräldrarna närmade sig Jesus tillsammans med sina barn. De ville att han skulle ge dem sin välsignelse. Men när de försökte tränga sig fram till Jesus stoppades de av lärjungarna som sa: Gå härifrån! Ge er iväg! Jesus har inte tid för er barn! Jesus tittade på sina lärjungar med en blick som sa: Oj, oj, jag får verkligen prata med er lite senare. Sedan log han och så sa han: Låt barnen komma till mig och hindra dem inte. Alla barnen sprang fram till Jesus och han välsignade dem allihop. Sen vände han sig mot folkmassan och sa: Guds rike tillhör sådana som barnen här. Ja, ärligt talat, om man vill komma till mig så måste man ha en sån tro som de har. Alla barnen strålade av lycka. För nu visste de att vad en andra sa till dem så var de värdefulla i Guds ögon. Jesus visar alla oss vuxna att det är viktigt för honom att barnen får vara nära honom. Jesus vill att barnen ska få umgås och växa tillsammans med honom. Du är så viktig. Och vi alla är viktiga, oavsett hur gamla vi är. Så tänk på det nu under sommaren. Att du får vara hos Jesus i hans famn och växa med honom. Det här var sista delen i vår serie Växa med Jesus. Och som är 24, vi kommer ta sommarlov, precis som ni har där hemma. Sen hoppas att vi ses tillsammans i våran kyrka istället. Tack för att ni har varit med oss under de här månaderna. Håll utkik i våra sociala medier. För redan nu på söndag så kommer vi ge er tips och olika uppdrag. Hur ni kan växa tillsammans med Jesus och med familjen där hemma. Som vanligt så finns vi alltid tillgängliga på hejsmash.se. Hör av er till oss om ni vill ha hjälp eller om ni vill att vi ska hjälpa till och be. Där finns även de äldre avsnitten av Smash 24. Ha det så bra, så ses vi. Hej då!